Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom binära tal. Jag kan börja med att fråga dig, har du undrat någon gång varför våra mobiltelefoner säger vi är, ibland, förut vi har ju 16 gigabyte förut, och sen blev det 32 gigabyte, sen har vi 64 nu gigabyte. Jättestora mobiler nu som har 128 gigabyte, och det här 256 gigabyte, och sen blir det så. Hoppas att du har undrat på det. Men om du har inte undrat på det, det betyder att det är nu är det för att du vet varför de har använt den så kallas binära tal. Vad betyder det? Det betyder att den har tal som är basen 2. Så om vi skulle titta på 2 upphöjt till 0, det är ju 1. 2 upphöjt till 1, det är ju 2. 2 upphöjt till 2, det är ju 4. 2 upphöjt till 3, det är ju 8. 2 upphöjt till 4, det är ju 16. Fattar du nu? 2 upphöjt till 5, det är ju 32. Nu börjar det, va? 2 upphöjt till 6, det är ju 64. 2 upphöjt till 7, det är ju 128. Och sen 2 upphöjt till 8, det är ju 256. Och sen fortsätter vi. Okej? Så det där kommer därifrån. Varför? Okej? Så, men vi fattar ju inte riktigt dessa, därför att vi är ju vana med 10 potens, alltså basen 10. Så till exempel jag har en siffra som säger så här. 1, 0, 0, 1, 0. Och sen skriver jag 2 där. Det betyder ingenting för mig. Men om jag skulle omvandla den till 10 system som vi har, så skriver jag under här 0, 1, 0, 0, 1 då. Så ser du att jag har bara kopierat där. Och sen om jag skulle multiplicera den, det är ju 16, det är ju 0, det är ju 0, det är ju 2 och det är ju 0. Och sen adderar jag dem. Det betyder att det här är bara 18 i vårt tal. Det är bara 18 i 10 basen. Det betyder att vi har 10 upphöjt till 0, 10 upphöjt till 1. Så har vi 8 där och det har vi 1. Det är ju 18. 10 gånger 1 är ju 10 och sen 1 gånger 8 är ju 8. Sen adderar vi, då blir det 18. Okej, jag skriver några till här. Vi har fortfarande 2 upphöjt till 0. Nej, inte upphöjt till 0 nu. Jag skriver den uppenbarligen. 1 och sen vi har 2 och sen vi har 4. Och sen vi har 8, vi har 16, vi har 32. Okej, om du får till exempel av mig att det ska 22, 10, du ska omvandla den till basen 2. Så här gör du. Vi ska tänka på 22. Vad är närmast 22 är ju 16. Alltså 1 gånger 16 är ju 16. Okej. Och sen, men om jag skulle skriva ettan där igen, då blir det för mycket. Därför jag har bara 22. Så jag måste skriva 0 där. Därför jag har ju den 16. Och sen 4 gånger 1 är ju 4. Och då har jag 16 plus 4. Då har jag 20. Jag behöver 22. Så har jag 1 till här. Och sen jag har 0 där. Jag behöver inget mer. Och sen plockar jag bara den där. Så har jag 1, 0, 1, 1, 0. Ja. Vi tar 50.
till 6, 10 då. Vi ska titta till 2. Så om jag skulle skriva igen här, 1, 2, 4, 8, 16, 32. Då tar jag 56 och det finns ju 64. Där. Nästa är 64, 32 gånger 2 är 64. Men 56 är ju, kan vi inte ha mer än 56, så det har vi 1 där. Och sen, om vi tar 56 minus 32, då har vi 24 till. Och så behöver vi 16. Och så tar vi minus 16 där, har vi 8 där. Så har vi 1 där, därför vi behöver 8. Och sen har vi inget mer. Så det är bara 0 där. Så det betyder vi har 1, 1, 1, 0, 0, 0, 2. Så i binära tal, vi har bara två siffror, 0 och 1. Det är vad vi kallar maskinspråk. Eller ja, maskinspråk. I tiotal, vi har 10 siffror. Men för binära, det heter binära, alltså två. Basen är två. Då har vi bara två som är siffror, 0 och 1. Okej, ska vi titta mer? Ska vi omvandla till exempel 1, 0, 1, 0, 0, 1. Så, och sen 0 igen då, 2. Vi skulle omvandla den till 10. Så vi har 1, 2, 4, 6, nej, 8 menade jag. 8, 16, 32. Så har vi 0, 1, 0, 0, 1, 0, 1. Och det är 64. Så om vi skulle multiplicera dem där så har vi 64. Okej. Okay. Därmed 0. Därmed 16. Därmed 0. Därmed 0. Därmed 2. Därmed 0. Så har vi 64. Det är 70. 72 ska det vara. 10. Så i basen 10, det är bara 72. I basen 2, vi har vi 1 miljon. 1 miljon 10. 1000 och 10. I basen 2. Okej. Ja, det är kanske nytt för dig, men prova så de som finns i boken. Sidan 58 till 59, uppgifterna. Jag har inte skrivit. Vad har du då? 12.25 till, ja, det är inte så många. 12.30. Okej. Men efter det så finns det som heter mer om potenser. Jag ska inte gå igenom det. Därför jag har gått igenom allting i räkneregler för potenser. Så du ska gå tillbaka där om du har glömt den. Gå och kolla på räkneregler för potenser. Sen kommer du tillbaka till 60-61. Sen gör du 12.31 till 12.44. Efter att du har gjort den, går du till sidan 62 till 64. Gör du 12.45 till 12.54. Angående avrundning. Jag ska inte gå igenom den heller. Därför att om du vill veta riktigt, om du kan inte den, så det är bra om du kan fråga mig. Avrundning. Men exempel i boken och förklaring i boken är väldigt enkelt att förstå. Så jag skulle föredra att du ska läsa för dig själv. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.